Mycket varmt välkomna ska ni vara till en ny video på min YouTube-kanal. Det är dags för nästa avsnitt av FIFA 13 karriärläge-serien med Skottland, inte med Hibernian. Det är dags för VM-slutspel, det första vi spelar någonsin. Och det kommer bli riktigt, riktigt, riktigt intressant, måste jag säga. Vi har, som ni ju vet, kommit i en grupp med Korea. Och också med Elfenbenskusten och våra vänner ifrån Polen. I övrigt noterar vi i detta VM-slutspel att Nordirland förlorade första matchen 2-0 mot Frankrike. Det är helt otroligt hur de kan förlora egentligen med det laget de har. Nej, det är det inte. Men förhoppningsvis så vinner de resterande matcher i den gruppen och går vidare då mot Egypten och Grekland. Nu skjuter vi dem och går vidare till vårt lag för att vi har tagit ut en trupp. Det känner ni såklart till att man måste göra. Och truppen, ja, det är inga större konstigheter i den truppen. Det är väl kanske, jag tror det är två förändringar gentemot EM-truppen faktiskt. Vilket säger en del om vårt landslag. Men vi har kommit överens med spelarna om att vi ska göra exakt samma sak som vi har gjort i Hibernian nu. Och det är att spela samma 4-3-3-uppställning. För vi har hittat ett sätt som kommer vara oerhört intressant att se. Nämligen det här. Stuart Duncan i mål, inga konstigheter. Stuart Robinson till höger, inga konstigheter. Mittlåset, även om Paul Anderson inte har spelat nu på sistone, trots att han har högre total än Stuart Smith, spelar centralt de där två. Martin McAllister till vänster, damer och herrar. Han kommer få förtroende. Ryan Devlin är med i truppen, men han är... Nej, vi vill ha en back där. Vi tycker att Ryan Devlin är för dålig för att spela. Han har 86 i total, det håller inte. Men, nu till det intressantaste. Nämligen... Vi hade ju ett, vi spelade ju likt Hibernian även i förra EM, så som vi spelade då med Hibernian. Och då var det ju Caldwell, Anya centralt. Och då Ross Boyle, en droppande roll, var ju tanken. Men sen så kom ju George Whittaker in och var bäst i världen. Nu har George Whittaker haft en säsong i Bayern München och gjort det fantastiskt bra där. Och det har även Scott Walker gjort hos oss. Han har inte spelat sådär jättemycket, men de två har 89 i total. Och den där... Det där kan vi snacka om ett block. Vi snackar om att vi har ett block i Corey Miller och Darren Cavanaugh i klubblaget. Här har vi ett block med Jack Caldwell framför sig, lagkapten, som ska snurra med Samson och Anya. Anya blir ytter i den här uppställningen. De ska snurra fram och tillbaka hela tiden. Kevin O'Halloran, given striker. Och så har vi då Sean McHale som det givna alternativet att komma in. Ross Boyle alternativ centralt, lika så Ryan Mackey, Barry Wilson, John Fox främsta mittbacksreserv utöver McAllister då. Alex Martin vill jag egentligen inte ha med, men vi behöver en vänsterback. Så det är så laget ser ut. Brandon Birmingham är också med. Mätt som en alibispelare liksom Adam Whittaker. Och den andra förändringen då gentemot EM-slutspelet är ju då att Walker kliver in i laget istället för Sean McCabe. McCabe vill jag ha, men jag tror att laget mår bättre av det här. Därför att Kyle Anya kommer med till sin rätt där och vi behöver två defensiva pjäser. Vi släppte till oerhört mycket mål. Och, eller mycket, väldigt mycket chanser i EM-slutspelet. Mycket röret nu. Och det vill jag tajta till inför den här turneringen. Så det har vi gjort och tränat, gjort ett bra i träningsmatcher bland annat. Det här slutspelet blir ju inte alls lika maxat med tanke på att vi kommer möta lag som inte är Irland och Sverige. Så det blir inte riktigt lika, ja, men maxat helt enkelt. Men det kommer bli jättekul ändå. Vi mötte ju Korea i semifinalen i Confed, vann med 5-0 i den matchen. Det är ett helt okej landslag så, men det är ju givetvis ett lag vi ska vinna mot. Så vi tar oss an dem med den här uppställningen och så får vi se vart det bär. Vi önskar oss själva lycka till, det är VM-premiär, kompisar. Det är alltid lika mäktigt. Just det, Devlin in istället för, eller ut istället för McAllister, kommer jag på, det är också en förändring. Ja, det var dags. Pavel Grigorski dömer matchen. Det hade han nog inte gjort i en normal värld, men nu är det som det.
Han är ju polack, va? Och vi har på honom. Det ska bli oerhört kul att se hur Whittaker och Walker klarar av att spela ihop. Vi har ju inte spelat dem så mycket ihop. Alltså 90 minuters matcher. De har ju mer spelat som inhoppare då. Riktigt sjuk elva det där. Det är ju vänsterbackspositionen som brister. Men det är ju vad det är. Välkomna! Det här ska bli kul. Det är så bra spelare det här. Bra. Han nickar över, idioten! Var det Whittaker eller? Nej, Walker var det. Walker nummer 4, Whittaker nummer 14. Ah. Walker! Kom ihåg hur det gick sist vi spelade en premiär. Då gjorde ju Whittaker mål. Hoppsan. Naja, där har vi det inte. Problemet när vi spelar med Miller och Kavanaugh, eller när vi spelar de här jämfört med Miller och Kavanaugh, är att de här är ju inte så rappa. De är ju mer stora grabbar, va? Men gå med! Vad flyger fram, grabben? Ames. Nej. Oj, oj, nej, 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 inget. Oh, jag tyckte han ryckte i bakfickan. Bra. Upp! Alltså om McAllister ska fylla en funktion så kan det i alla fall vara att nicka och vinna nickdueller. Där ja, kom igen nu Cal. Osynlig hittills, nu kör vi. Nu åker vi, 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 nu åker vi. Så ja, nu åker vi. Och så inlägget, där ja, där har vi den inte. Så touch. Ja, let's go. Kan bli så att han får flytta in i mitten. Det är många som tycker att det är lite defensivt att spela med Walker och Whittaker centralt på mitten, men då har man inte fattat fotboll. Därför att de är så spelskickliga. Det handlar om att det kan vara lite lågt tempo ibland. Och det tycker jag faktiskt att det är. Så vi tar ut Walker. Och så tar vi in McCabe. Så. Och så får... ska vi flytta? Ja, vi testar så lite. Och så får Anya spela i den rollen bakom där. Och Caldwell sittande. Det blir intressant. Bra, Jorge. Nej, det kunde tagit en halv sekund innan han hade gjort mål. Och Smith!
jävlar. Smitta går upp och dunkar in en boll. 1-0. Skönt är det. Choi kommer in istället för Kim. Stort för Smith att göra premiärmålet. Jag håller inte, alltså Martin McAllister, vi kommer inte fortsätta med honom. Vi kommer göra så här nu, vi tar ut McAllister och så tar vi in Fox faktiskt och spelar Anderson till vänster. Så gör vi, och så spelar vi in med Anderson får gå in och så tar vi ut O'Halloran. Han är rätt bra fan. Vad är Anderson? Men McAllister, det är, alltså det går inte. Det går inte. Hur mycket jag än vill gilla McAllister, jag älskar McAllister, men han... Det blir för rörigt. Det är för mycket David Luiz. Vad är det för skott? Bra, Paulie. Den är bra. Ah. Men han är offside. Snabba upp. Lungan. Nej, Ryan Anderson. Nej. VM-premiären avklarad i alla fall. Det blev en... jag tyckte att vi var flera nivåer bättre i grund och botten. Jag tycker inte det var något snack om saken i just den här specifika matchen. Däremot så har vi att jobba på. Jag tror nog att vi ska köra vidare med Paul Anderson till vänster. Jag tyckte det kändes bättre. Dels att han är vänsterfotad och dels att Fox är så pass bra i mitten. Så jag tror att vi rullar vidare på det faktiskt. Fint mål. Tjusigt, även om de hade sina lägen. Som vi brukar säga. Det hade vi också. Som vi också brukar säga. Danke 9,3. Men kul att hålla nollan, måste jag säga. Kamerun, Polen 0-0. Har vi återigen en situation där vi då kan vara klara eventuellt vid... Alltså att vi har vunnit gruppen redan efter två matcher. Men vi gör de förändringarna tycker jag. Jag tycker vi har kvar samma uppställning. Vi spelar i vårt bortaställ. Så vi gör sådär, in med Fox. Vi kan ju spela med Alex Martin, för han är ju vänsterback. Men jag vill inte att vi ska ha så dåliga spelare. Jag tror vi tar ut Walker faktiskt. Eller? Jag vill ju ha McCabe. Vi kör McCabe. Han är så satans giftig när han kommer in. Och Ernie får bli sittande, det gillar jag ju inte. Vad långsam han har blivit. Hörrni, Kalle Ernie har blivit mycket sämre, det har jag inte tänkt på. Han hade ju 92 innan och sen 92 i maxfart. Ja, då ska jag inte spela ytter. Varför har jag inte tänkt på det för? Det kan ju vara idé att kolla upp det som landslagscoach. Men okej, då får han spela där. Nu. Mot Cameroon. Och vad är Cameroon för gäng då? Han var rätt bra. Ja, där har de ju en liten brist. Ja, då är det mycket spel på McCabe nu. Overtomb.
Svag länk. Polen har vunnit andra matchen också mot Korea. Ja, okej, men då kan vi ju få en gruppfinal mot Polen. Lurig vinkel på den här kameran tycker jag. Tuff start. Liten arena. Känns inte VM-kompatibel det minsta. O'Halloran var inte så synlig senast. Han var inte så bra i Champions League-finalen heller. Den är bra. Oj, vad snabb han var! Herre Jesus. Hörna gick på sist. Bra boll. Oj! Snygg rensning, grabben. Nej, men du! Ingen fara. Det känns oerhört tryggt bakåt, det måste jag säga. Än så länge. Den är bra. Skjut nu då. Den passar där, ja. Och nu är det inte många skotska gubbar hemma. Ut. Han kommer aldrig bli av med de där ingripandena. Kan inte bara göra ett mål. Exakt så. Ah, dålig match. Dålig insats hittills. Här ska jag ju dra den lågt i botten och bara placera in den. Samson har det tufft också. Han är snabb där ute. Deras vänsterback. Jackie boy! Han har ett jävla tryck i döjan. Han bara... Vad menar du? Ouch. Ja, det är tydligt ändå. Han har ju inte imponerat herr Fox, men det har känts bättre bakåt i alla fall. Nej! Alltså, Anja har inte varit bra. Och nu vet du. Det blir inspack. Vad ska vi göra nu då? Ska vi ta in... Jag vill ta ut Anja. Jag tycker inte han är bra. Han tappade. Whittaker kan vi också ta ut. Ska vi ta in... Boyle kan vi ta in. Och så tar vi in Mackie. Ja, han är skön i för sig. Mackie kan vi ta in. Nej. Vi kör på. Boyle och Anja. Ut med Whittaker. McCabe har inte heller varit strålande idag. Det är ingen som varit särskilt bra. Cole väl helt okej.
Hyggligt skott. Så dålig du är. Vad gör du? Det är väldigt jobbigt att spela med spelare som har varit snabba men som inte är det längre. Kallar han jag syftar på. När det där lilla rycket inte längre finns kvar, då är det jobbigt. Kolval har kvar rycket i alla fall, det har Samson också. Ja, den är viktig. Det var ju i alla fall inte orättvist att vi inte vann. Så kan vi väl säga. Jag vet inte, det är inte det där riktiga stämmet. Dunkan 9,2. Ja, de var ju helt överlägsna. Det var, ja, det är ändå starkt att inte förlora. Fortfarande. Ja, vi är ju fortfarande vidare va, men det var ju... Nej, nu, det får bli poppen ur i den här matchen. Nu är det liksom full fart framåt här. Frågan är hur det ska gå till bara. Ska vi ta ut... alltså jag tar nog ut Anja faktiskt. Han ska inte spela. Så spelar vi McCabe till vänster. Ut med Anja så har vi det blocket centralt ändå. Och så in med McCabe. Polen har ju... oj då. Där. Som sagt, mycket boll ut på McCabe. Vad är det annars fingrar? Schmatola. Maschinski. Ja, vill jag ju vinna innermittfältskampen i alla fall ganska så överlägset va? Okej, allt mot Konieczny. Ja men det blir bra, nu tror jag nästan vi har det. Ska vi testa McAllister? Vi höll ju ändå nollan va? Vi kör! Oavgjort räcker kanske, troligtvis ändå inte. För att Polen har bättre, de har gjort fler mål än oss. Jag tror inte de har bättre målskillnad. Vi kan få det här kanske. Wet ticker, nu ska vi se. Ja, just det. Så att om Kamerun vinner så måste vi vinna. För då får de bättre målskillnad om vi kryssar. Men vi vill skicka ut Polen också. Nej! Super. Tror du på allvar att du kan skjuta mål därifrån på Stuart till Duncan? Jag tänkte helt fel innan. Konieczny spelar till vänster, då är Ryan Samson till höger. Jag tänkte fel. Äh! Bra. Robinson har faktiskt varit riktigt bra. Rätt skön block, eller?
Bra. Hygglig block där också. Oj då. Oj då. Häng med honom i mitten där nu. Ja. Vi har inte satt O'Halloran i så mycket spel än så länge. Så nu gör vi det. Sjukt förresten att vi bänkar den enda spelaren som har gjort ett spelmål för oss. Men han fattar, säkert. Men gud, det är helt otroligt att vi inte har gjort mål. Ingen fara. Nej! Det är bra. Gå nu då! Nej, det är fortfarande riktigt dålig fotboll. Vi får inte till det, vi får inte alls till det. Eller alltså, vi är ju bättre idag, men vi ska ju göra mål. Men vaff! Sätt press. Där kommer Kalle stå in och mörda den snubbe om han hade träffat honom. Så jävla orättvist är det. Barry Wilson kan skjuta så han tar in sen. Eller nu. Kunde det varit godnatt. Jag vet inte hur det går i den andra matchen. Skjut!
Nej. Säg inte att vi går vidare. Fy fan, vilka äckel vi är. Nej, skämta med mig. Vi ska alltså spela 8-0. Ja. Spela på Stuart Smith mitt i allting. Jag kunde inte bry mig mindre, men vi avslår det. Alltså, vi är vidare. Tragiskt nästan. Ja, det här är... Förvisso har vi haft lite otur, men det här är ju inte okej. Förra EM:et hade, eller förra mästerskapet hade vi flyt, det rullade på, men vi presterade också bra. Det här är katastrof, alltså. Det är så dåligt. Det är så dåligt hur vi presterar på plan. Jaha, hur gick det för Nordirland då? Åt helvete säkert. Nej. De är vidare. Okej, de möter Tjeckien. England också vidare. Okej, om de här nu stämmer, vilket de kanske gör, så får vi då Nordirland om vi vinner, om de vinner sin match. Shit. Hoppas det blir så. Herregud, jag var helt säker på att det var kört. Det här är ju det enda VM:et vi kan spela. Åh, Korea, alltså jag är evigt tacksam. Jag ska... bygga en staty av alla de spelarna i varenda stad i hela Skottland. Ja, sjukt oförtjänt. På alla sätt och vis sjukt oförtjänt. Men... jag vet inte vad jag ska säga riktigt. Ja, det är bara att tacka och ta emot. Och ta ett riktigt kvartssamtal nu. Och verkligen diskutera vad det är vi håller på med. Och så får vi se... vad det betyder framöver. Jag fick huvudvärk nu för att vi var så dåliga och var på väg, eller jag var helt övertygad om att vi var ute. Ja, vi tackar för gruppspelet här nu. Vi laddar om och det är Nederländerna nu härnäst. Som var en sin grupp före Brasilien, ja. Ja men gud. Icken dramatik eller? Ja, ja. Vi får andas ut lite nu. Pusta ut, hämta oss och... tackar för den här gången. Kommentera hashtag virtualultra nu och så syns vi när vi syns, hörni. Tack för den här gången. Hej då.